Vad är det vi håller på med egentligen? Det är bara att vi startar timme, eller? Ja. Okej. Det är därför jag ställer den existentiella frågan. Var är vi på väg? Nej, jag var inte på väg. Vi ska byta ut drivaxlar. Ta-da! Vi, om mindre än 48 timmar så ska vi ge oss iväg på en lång roadtrip. Och med min fantastiska felsökningsförmåga så har jag listat ut att tre olika horribla ljud den här bilen gör beror på att drivaxlarna är slitna. Och du tror inte på det? Jo, men det är kul att slå vad om det inte är. Jag har en dollar på att oljuden är kvar efter att vi har bytt ut det här. Och jag hoppas bara att drivknutarna passar också. Jag beställde precis en kamrem som inte passade nämligen. Finns en annan video om det. Men vi säger till att bli färdiga i god tid. Vi ska ju inte göra allt ikväll. Okej, ska vi börja så här? Det där kommer aldrig gå. Om det går så är det oroväckande och lätt. Ja, det där kommer inte gå. Så, okay. Men vi behöver ett rör. Jag trodde du skulle ta det gamla avgasröret. Då får du röret, så står jag på bromsen. Gick va? Jaja, inga problem. Sådär. Så ja. Så långt allt väl. Så långt allt väl. En till biltema. Varsin öl. Två timmar. Och en till biltema. Så ja, vi får oss två navmuttrar. Precis. Där har vi i alla fall 10 bultar eller så. Ja. Hur många bultar är det på en polo? Fler än 10. Om vi håller på hela kvällen kanske vi kan lossa allihop. Alla bultar i hela bilen. Och sen kör vi den till Kvickjock. Ja. Men om jag hissar här och du lyssnar efter oroväckande knakande ljud. Yes. Har vi kvar axlarna där uppe eller? De ligger nog där ja. Okay. Hoppas jag. Ja. Ingen synlig deformation här. Nej. Vet vi vilken vridmoment vi ska vara på? Nej. Men det står nog i handboken. Det står till the specified. Har vi en momentnyckel? Kanske. Annars finns det på biltema. Vi ska ju dit imorgon igen. Vi har några bilar att välja på. Ja. Vi tar dit skärmen och köra med Dutchess. Ja. Så vad gör vi nu? Hjulet av. Tar du Heinz-boken? Heinz-boken och en bön. Fader vår. Fan. Va? Never mind. Va? Nu roterar ju hela hjulet. Vad är problemet med det? Att vi... Är det så man skulle göra? Aha, är det för, du menar för att få loss navmuttern? Ja, men om du sätter in och bromsar. Jag kan hålla på bromsen bara. Så vad är det jag ska göra efter att jag har lossat den här? Du ska remove the wheel trim. Det var någon av kapseln. Det var första, ja. With the handbrake applied, loosen the drive shaft nut. Det har vi gjort. Ja. Jack up the front of the car and support it on axle stands. Yeah. Using a suitable splined key, unscrew and remove the bolt securing the inner CV joint. Varför står det ingenting om att ta bort navet? För att vi gissningsvis har gjort det precis. Så sätt det på bromsen. Det känns som vi ska göra det. Ja, det okej, den var loss. Vad är det nu? Vad gör vi nu? Jag vet inte riktigt. Vi börjar med, vad kallar du det? Okulärbesiktning. Oh. Alltså, titta med ögonen. Okej. Nu har jag tappat, vad fan heter det? Drivaxeln? Drivknut, ja. Axelknut. Axel?
Sluta. Nej, sluta. Men den sitter ju loss där. Man ska kunna glida själva axeln in och ut så. Ja, känns rimligt. Sen den inre sitter ju här inne. Precis ovanför. Ja, den sitter med fyra stycken någonting. Såna skruvar. Någon typ av skruv. Med insektsskruvar ser det ut som. Ah, det är det som kallas för splined key. Nej, det är Allen keys. Okej. Okay. Jag vet inte, en splined key. Det kanske är samma. Lite oklart. Men där är ju den inre drivknuten där. Mm. Så tycker man ska lossa den först då. Okej, okay, men vad har vi för insektsnycklar? Vi har en... Och på höger sida så ser vi, eller vänster sida blir det ju förarsidan, så ser det ut så här. Kolla om någon av dem passar, Simon. Jag ska göra... Det är den här sidan som jag tror är dålig. Okej, okay, sämst... vilken tur att vi börjar med den bra. Ja, precis. Träna på den. Så att vi hinner förstöra den. Här är damasken sönder och det är fullt med fett överallt. Okay. På den här sidan, på den yttre drivknuten. Och den inre gör massa oljud. Det är inte så att vi bara kan spara denna tills vi kommer hem. En variant är att byta den vänstra, som jag tror är kass. Ja. Och sen provköra och se om ljudet försvinner. Och sen kan vi behålla den. Man ska gärna byta båda. Okej, okay, alltså, för antagligen är båda slitna. Men man kan ju prova att byta den som vi tror är mest sönder först. Och se om ljudet försvinner. Det måste ju vara de här. Ja. Men de här är... Oj, vad är det för någonting? Vad är de? Ja. Ja, precis. Det ser lite ut som en... Alltså det är lite som en skålad insekts... Jo, precis. Alltså som en torx typ. Ja. Med fler hörn liksom. Hur många hörn? Undrar vad det heter, det får vi nästan försöka googla fram. Spline, ja, vi kan googla på så. Jag kan Google Translate det bara. Ja, precis. Det bästa fan. Det verkar som att vi genast här hamnar på en trip till Biltema till. Japp. Ja, vi kommer nog inte längre va? Inte ikväll. Och Biltema är stängt. Japp. Du kan i alla fall njuta av hur fett det är här. Vad härligt. Ser du fettet? Ja. Där har den. Del här. Ja. Här under också. Jag har slungat ut en hel del fett. Jag har kladdat ner din 6 mm nyckel. Ja. Men än så länge så känns det här lovande. Precis, vi ska avsluta för dagen för att vi inte kommer längre, för vi har ingen aning om vad det är för nyckel vi behöver, men visst. Än så länge känns det lovande. Jag hoppas det är något vi vill få tag i lätt också. Du, här är den här avtappningsskruven till växellådoljan förresten. Ja, men den hittade vi ju sist. Gjorde vi? Det är påfyllningsskruven vi inte hittar. Jaha! Jaja. Den är högre upp. Tack, kapten. Ja, de sitter på en sån. Det är dag 2 och vi har varit på Biltema för en andra gång. Det är en av Biltema. Nu har vi en... Vad heter det? Filsan... Filsan... Schlüssel? Vi kollade upp på... Vad heter den? Fun... Fun and Race. Nej, Racing and Fun TV. Race and Fun TV. Tysk kanal som visar hur man byter de här drivaxlarna. Ska jag ligga under bilen person eller vill du vara det? Jag säger... Du menar höja lite här? Problemet med det är ju att det kommer bli liksom en belastning, jo, på precis, att vi har fjärde belastning. För just nu så damasken är ju... Nu kanske man kan lossa det. Så om vi hissar lite bara under... Lite under bromsskivan borde funka. Det är en under bromsskivan, det finns ju en knut innanför. Jag hissar lite där bara då. Jag vet inte om det kommer hjälpa. Så, har du nyckeln? En liten spärrnyckel va? Ja. Simon. Aha, okej, det är en stor. Ja. Alltså det är en halvtum. Men ge mig den där då så länge.
liten just. Det är inte halvtums. Passar inte på den här. Nej, den här är för stor. Oh fuck. Nej, det är ett mellanting. Ah. Står det på? Jag tror inte det. Jag tror det finns 3/8 tum också. Nej, här ligger inte förpackningen. Fan gjorde jag den? Nej, inte på en söndag. Ja, det lutar åt att det blir den där tredje Biltema-trippen. Yep. Typ direkt. Verkar den passa i alla fall, gjorde den? Ja, den sitter i. Ja, men då så. Alltid något. Jag har en oljepluggsnyckel. Kanske passar på sån 3/8 hylsa. Ja, det hade varit rätt kul om det funkar. Ja då. Det gick. Ja. Fan vad nice. Kanske det bara blir 2 tippar. Ja. Kan vrida den kvarts varv i taget, men det går. Det är jobbigt att göra det själv, att man kan bromsa. Och lägga någonting på bromsen bara. Ställ den, jag har en tegelpanna på bromsen sist. Det kommer... Nej, men vi fick tipset att göra det. I en av YouTube-kommentarerna. Okej, nu är en skruvlös. Nice. Vi ser om vi får ut en till. Jag ska bara ta en tegelpanna så jag inte behöver sitta här hela tiden. En sån här bromshållare. Sådär ja. Följde det med nya såna här eller? Skruvarna? För de ser inte så nice ut. Jag är lite rädd för att dra sönder dem. Ja, dra i det lite försiktigt. Hur hopp behöver du då? Hyfsat, men inte så hyfsat. Oh, tack gode gud. Ja. Lossna, gissa jag då? Ja. Fast den är så oljig så jag kan inte vrida med händerna just nu. Jag tror att det är dåligt att den är så oljig. Det kan tala för någon sorts läckage. Paradoxalt att den sitter både så lätt men ändå så... Så lätt men så hårt. Var det inte en Metallica-låt? Så nära men är den så långt borta. Hur går det? Vi skulle göra varannan, så slutar med att jag tog en och du tog 5. En också här. Här är alla de sista. Mm, där är verktyget. Nice. Där kom den, Emma. Yep. Så nu tar vi ut själva vad heter det? Navmuttern och brickan. Och sen skulle man sätta den på fullt rattutslag åt vänster. Och sen skulle vi banka ut den. Den sitter ganska löst så det som. Vi ska bara ha loss den. Ja, den är helt löst där, ja. Ja, och den är sitter ganska löst här. Hur mycket kan vi komprimera den? För vi får inte ut den liksom. Nej, det är det som är det svåra kanske. Ja. Där kan jag tänka mig inte är så jävla bra. Ja, det är, vad heter det? Go faster. Det är luftkyld drivaxel. Ja, precis. Så nu den inre drivknuten är helt lös. Så nu håller vi den uppe med domkraften. Och så ska vi bara få loss den yttre här från navet. Och det, beskrivningen är väl typ knacka. Men with a soft-headed mallet. Å andra sidan beskriver de ju aldrig var. Problemet jag här antar är att de menar att man ska slå igenom den där. Ja, problemet här är att vi får... Egentligen... Det jag vill göra för att det här ska fungera är att lossa den där inne. Så vi får ut den så vi kan dra den rakt ut. För den sitter ju inte hårt här. Nej, och du ser hur mycket man kan vrida den. Egentligen så. Är den löst där i princip. Jo, precis. Tar vi ju... Just nu är den i typ det läget. Ja, det är sant. Så man vill trycka in den så. Problemet är att då... Det kan vi inte göra för att... Den har inte utrymme att... Den har inte utrymme att expandera för där är hjulet liksom. Precis. Då bankar den. Den kom ganska långt in där. Ja, men nu sitter hon fast. Det får vi lösa.
Inte där, ge mig. Så, vad kan jag göra? Om jag lyfter den upp så. Så, ja. Vad är det den tar i? Det är bromsslangen eller något sånt. Frågan är hur mycket det är att den bara... Ja, men vad fan nu, är det? Vänta. Nej, det där är typ gas. Där! Ja då! Där kom den. Nu tar den bara emot. Nice. Åh. Yeah. Oh. Precis som det beskrivet i Heines boken. Ja, ja, ja. Bort. 5 av 5 pannkakor. Tap it out with a mallet. With a soft-headed hammer. Eller mallet, or whatever. Oh. Det var ju som en förlossning. Fast mycket... Med komplikationer. Vad är det för komplikation? Jag vet inte. Det är du som är läkare. Det känns som att det är någon typ av bristning. Grad 4. Herre. Hela vägen från. Ja, det där är ju inte... Ja, det där är nog grad 4, va? Jag vet inte över graderna. Ja, det är en ny oförvillig öppning mellan ändtarmen och vagina. Klipp bort det, är du snäll. Så lite extra fett direkt från sprutan. Ska vi ha det? Ja. Det här är svårt att göra med en hand. Mm. Ska jag försöka göra det med en hand? Om du, vänta. Så, vänta, jag har det. Okej, den var hård. Okej, men jag håller. Ja, precis. Det här är rimligare. Ja. Det ser rätt ut. Jag har ingen kontroll över det här alls. En del fett i den ju. Så. Och så lite på splinen. Någon ja, kanske. Bara lite grann. Så. Något sånt, ja. Så. Vill du kläda ut det? Med dina nya rena fina händer. Du kan ju ta på dig gummihandskar. Det där blir nog fint, va? Ja, kanske inte så bra att ha det på gängarna, men fuck it. Lite fett. Känns ändå bättre med den nya. Ja. Ska bara få på den. Den har ganska annan form på damaskerna. Ja. Den är mycket liksom bredare och kortare. Och axeln är ju... Alltså typ 30% tjockare. Uh-huh. Det måste vara bra. Säkert. Så, det här har vi inte varit med i videon, men förra gången vi skulle förbereda bilen för resan, alltså för ett par veckor sedan, så försökte vi byta växellådolja. Vi kunde bara hitta den här pluggen, för den där uppe syntes inte. Den där uppe är alltså nivåpluggen och den där nere är för uttappning. Så vi ska kolla så att det faktiskt är fullt med olja i lådan när vi ändå är igång här. Den bilden är det alltså som visar vad nivåpluggen är. Tydligt. Och internet rekommenderar att vi skulle tappa ut all olja och fylla på genom vajerhålet till hastighetsmätaren. Just det. Och för att komma åt den var det bara, vad var det? Reach behind the engine. Reach down behind the engine and unscrew the plug. Exakt. Okej, men de här... Raringarna där, det är 17 mm insekts. Det är rätt jävla stort. Ja, jag har köpt en sån bara för detta. Vi ska hitta den. Så. Så här är en 17 mm sexkant eller då insekts hylsnyckeltillsats. Så kommer vi åt här uppifrån förhoppningsvis. Någon har våldfört sig lite på den någon gång. På den här? Ja, den är lite... Den är inte helt sexkantig längre. Ah. Men nästan. That's no good. Och se om den... Oj, jävlar vad den sitter. Där sitter den. Ja, visst. Det är lite konstigt att inte såg den. Fan, jag undrar om det går att komma åt den utan att ta bort... drevaxeln. Har du den där... Det här är... Ja, det är bättre. Det är Viso. Det är bättre än 556. Okay. Viso 990A. Förbjöds år. Ja, den har inte sålts sen 80-talet tror jag. Jag vet inte i alla fall. Förbjöds... Så. Den luktar väldigt gott med. Luktar typ tutti frutti. Oh, ah. Mm. Att det luktar tutti frutti om en sån här petroleumprodukt betyder nog att det är jävligt mycket aromatiska kolväten. Ja. Kan du ge mig mappgasbrännaren? Tack. Va? Det sätter inte fyr på någonting nu. Nej, där är ju lite slangar och sånt i närheten. Ja. Den här oljan brinner inte då. Viso? Nej.
däremot fettet där. Vad är mattgas? Jag vet inte riktigt, det är en blandning av, alltså det är lite som butangas, men det är en annan gasblandning som är lite varmare. Varmare än butan? Det brinner vid 1600 grader. Jävlar, det kan man ju smälta koppar med. Om jag skulle behöva smälta, göra egen brons, så kan jag använda mattgas. Jag vet inte om just kombinationen av ord behöva göra egen brons. Okej, okay, då försöker vi en gång till. Och om inte jag orkar detta så överlåter jag det till dig och gör ett försök. Och går inte det så ger vi upp. Är du starkare än mig? Tror inte det. Du har breda underarmar. Ah, det gick. Jesus. Nu forsar du kokhet olja istället. Oh, då är den ju överfull i så fall. Det hade ju hellre det underfull i sig. Hur fan ska man fylla på där? Jo, det är därför jag har köpt den där slangen och slangen och tratten. Okej, så. Då har vi den. Hur märker man om... Det luktar inte så gott den oljan. Nej. Det kanske är mattgas. Jag hoppas det. Det ska vara fullt upp till... Så det ser så att det inte är skitvarmt här bara. Ja, det är det inte. Det ska vara fullt upp till... Okej, det här är inte såna säkringar som vi har. Den är inte full, kan vi säga. Okej. Den ska vara full hela vägen upp till kanten och jag kan inte känna oljan. Okej, men då fyller vi på. Så då fyller vi på där. Vi bara att du kommer upp och tittar på, på säkringarna. Ska du visa mig dina säkringar? Vi har ju känt varandra ett tag nu. Det där är inte såna vi har med oss. Nej. Det är såna klassiska. Mm. Och jag gillar dem. De uttagarna. Ja. De ser väldigt fina ut. Mm. Så då... Okej, okay, men sådana säkringar tror jag har någonstans. Ja, men bästa. Kanske. Ja, du vet hur det är när jag har något. Ja, precis. Så uppifrån motorrummet så kan man se det här påfyllningshålet. Bakom fördelaren. Ner. Här. Åh, herregud vad långt ner det är. Kan du peka underifrån? Man hör någonting. Där sitter man. Där är hålet. Ja. Om du guidar den där nerifrån. Ja. Peta in den där och trilla ner. Här ja. Ja, jag ser slangen. Ja. Jonathan, jag ser slangen. Ja, kul. Ja. Sen petar vi in den där. Så, peta in den så lite längre. Ja, du har typ en decimeter att leka med. Den går inte in längre därför att ta emot. Okej, men då skruvar jag på tratten här. Sådär någonting. Mm-hmm. Gear oil. Vi ser om det där är direkt importerat från Storbritannien. Jaha. Jag menar, yes, bra det. Just. Jag vet inte riktigt vad den är till för. Det är typ som man droppar honung med. Någon form av viskositetstest. Ja, så man ska kunna testa hur snabbt det droppar typ. Precis, så beroende på hur lång tid det tar för, jag vet inte, det här att komma sig. Ska vi försöka bara så här? Vi testar väl. Det kan vara att man behöver värma den för att den ska rinna ner. Men vi ser. Sätter den i där så kollar jag att det rinner ner. Ja, och sen får vi se till när det är stopp. Hur mycket olja ska det vara i? 3 liter. Nu rinner det ner här i. För jag vill inte fylla i mer här än att, alltså om det börjar rinna ut där så vill jag inte ha tratten full. Precis. Så där ser vi att det rinner i. Nej, det är bara att köra på tills det rinner ut. Ja. Hur mycket har du fått i nu? Har vi någon mätare på den här flaskan? Bara typ 2,5 deciliter. Ja. Som sagt. Jag får med om flödet till min gamla studentlägenhet. I vattenkranen då. Var det så långsamt? Nej, inte riktigt, men nästan. Avslappnande. Liksom jämför med all stressen som varit i förmiddags. Liksom. Stressen i förmiddags och stressen med att få ut den där drivaxeln. Och så bara... Det här tar den här tiden nu för det. Ja. Det är det som är det bästa med att mecka med bilen. Det är att man behöver lite tålamod. Withdraw the funnel. If you loosen it at the bottom,
Åh, oh, jävlar, nu är det en rätt stor oljefläkt där. Ja, det var en hink i... Ja, vi har ju. Kan du dra dit hinken? Sådär, ja. Så. Här ser du vad som är, eller? Så. Hur mycket var det gick i? En halv liter ungefär. Halv liter? Alltså 4 deciliter kanske, för det var ju, slangen var ju full och så var det lite kvar i tratten när det började droppa över. Okej, okay. Så det var inte så illa? Nej. Okej, okay, så vi ska ha i den i navet först. Måste vi nästan ha den ovanifrån så som vi fick ut den. Så vi behöver pilla upp den där i motorrummet typ. Alltså jag fattar inte, hur man än gör med lampor så är det alltid motljus. Ja. Men du, tog du emot lite? Ja. Jävligt djupt ner. Ja, okej. Okay. Ta du detta då. Eftersom att du fick loss den så... Okej. Okay. Färna. Okej. Okay. Hur fan gjorde jag det? Jag vet inte, det var det som slog mig när jag stod där uppe. Ja. Det kändes mer eller mindre hopplöst. Först ska vi... Nu är den uppe igenom själva hjulupphängningen, nästan. Vänta. Så. Ja. Och sen kan den inte vrida sig mer än så, men det kanske... Eller vi kan prova, du. Ja. Vi provar, så är den underifrån denna gången. För att den är kortare? Kanske. Det kan i och för sig gå här. Okej, okay. om det går så kör. Okej, okay, släpp ner den då. Nej, jag håller inte i den. Okej. Okay. Så. Jag blåser den. Vi får se. Så. Prova nerifrån. Går du in den i splinen? Ja, nu är den inne i spinen. Ja. Nu är frågan om den går att få i här då. Så. Vill du försöka? Jag kan försöka. Åh, kommer få olja i håret igen. Yep. Hittar du en annan vinkel här uppe nu? Jag vet inte. Så vi har kommit fram till att... kopplingsvajen är i vägen när vi ska sätta dit den nya drivaxeln. Den fäster här i den här gaffen på kopplingen ovanpå växellådan. Så, då har vi helt enkelt bara krokat ur den där. Och det gick att göra med handkraft bara, va? Ja, precis. Ja. Vreden i kvarts varv och sen så kunde man skjuta den upp med på den här radien som är där. Och den ändan rakt upp där. Försök undvika att skrapa den så mycket mot sidorna. Ja. Så jag kan hålla den typ, den kommer nog inte så mycket längre utåt än så. Nej. Och sen ska vi bara ha in den i splinen. Mm. Nu går ni in. Så är jag. Så. Fucking yes. Like a boss. Det lite, kan vara lite bökigt antar jag att få hålen mitt emot varandra. Yep. Man får väl känna sig fram. Yep. Men här ute, ska vi sätta fast den med muttern där så den inte glider ut? Yep. Bara lite löst. Kolla, så kan jag vrida bromsskivan. Nej, inte så. Alltså vrida hjulet. Jaha. Det andra hållet. Lite till. Lite till. Så, tack. Så, då är alla 6 skruvarna på plats. Nu ska vi bara dra åt dem. Hur hårt var det? 33 fotpund, 45 Newtonmeter. Damn, Newtonmeter. Det är rätt nära ändå. Ja, nära nog. Kan du hjälpa mig upp? Tack. Ska jag spänna? Ja, det får du gärna göra. Okej, okay, så ska vi hårdra dem. Japp. Har du kalibrerat din hävan? Ja.
där, ja. På 20 kilo. Säkert. 19,8. Precis. Nu bara så här. Så hårt jag kan. Vad var det? Det var 100... Jävlar. Hur hårt drog du? Ja, till 150. Ha. Det gick dra så hårt på... Ja. Här, det känns som man skulle... För den här helt skev. Och det var 150 pundfot eller 200? Ja, 150 pundfot. Nice. Okej, så vi hoppas på att det här är problemet. Ja, det låter lite liknande. Man tänker sig att det skulle göra lite snabbare liksom. Ja. Så. Nu roterar inte den här kröken här bak längre. Okej. Kan du lucka den så du dunsar i igen? Ganska lätt. Ja, okej. Chock. Spännas då. Jag tror den ska spännas mer. Okej. Okay. Jag tror du hade rätt hela tiden. Okej. Okay. Jag tror kanske att ljudet är borta. Jag ska inte rubba här i. Fast det där låter som något som studsar mot golvet typ. Ja. Det där... Vad var det? Det är ett nytt ljud. Ja. Ah. Kan ju vara... Det där låter som stolarna. Det är något nytt ljud. Spännande. Så vi har gjort någonting som påverkar ljudet i alla fall. Vi har skapat ett nytt oljud. Ja. Fast det, jag tror att det är... Ja. Det kom av guppet där också nu. Ja. Jag tycker, tror man till och med känner det. Ja. Oh, ja. Lägg handen där. Mm, var? Underväxt. Kände du det? Ja, men det där är ju någonting som studsar där under. Mot golvet liksom. Ja. Du känner det där? Ja, ja. Det måste vara avgåsröret fortfarande. Ja, precis. Ja, men då vet vi att det inte är kritiskt. Nej. Det är nästan charmigt. Det är jävligt skönt. Att det inte är det. Vad vill du ha för musik? Yakuza eller... Den första eller andra? Andra? Vad är den heter? Blues Brothers eller Yakuza. Blues Brothers eller Yakuza. Precis, så den andra heter Blues Brothers eller Yakuza. Ja, det låter bra. Vi får se vad det är. Okay, Blues Brothers. Nice. Ja. Kan vara så jag tänker. Ja, Tack så mycket. Varsågod. Så vad var det du sa? Ja. Vi har löst ett problem vi inte hade och gjort det. Precis. Vi försöker att lösa ett problem så har vi gjort det värre och löst ett problem vi inte visste hade. Exakt. Så vill du bryta drivknut så kolla först att det inte är något annat som låter illa. Mm. Eller bränn lite, nej just det, köp lite CD-skivor nice. Som kan dränka oljudet. Nice. Ja. Vi ses nästa vecka. Tack, hej.